Att få lyssna till psalmsången och musiken inspirerar. Och jag satt här och tänkte när vi sjöng O store Gud och mäktigt. Var någonstans överhuvudtaget i samhället idag möts människor på det här sättet. För att förkunna kärleken, rättvisan och solidariteten. Det är Guds folk som bär den här världen i sina händer. Och det tänkte jag få göra till temat i det jag delar med er idag. Vi kan göra skillnad. Den här hösten som gick i det arbete som jag står i diakonia. Och jag har varit med i många, många år i diakonias tjänst. Det var en av de mest turbulenta höstar jag har. Jag har sett mycket elände i världen, av fattigdom, av politiskt förtryck, av flyktingar. Men plötsligt så kom det också till Europa. Under några månader så var det en fullständig turbulens. Bland våra politiker, bland vanliga människor. Och plötsligt såg jag också vårt land hålla på att polariseras i olika grupper. Flyktingarna vällde in. Jag brukar berätta, en kväll kom jag till Stockholm central, jag hade varit i Lund för klimatkonferensen inför Paris. Och kom med sista nattåget till Stockholm central, det kommer in 11:45 på natten. Och när jag stiger av tåget så var det hundratals flyktingar som lämnade tåget. Och där stod Röda Korset med mat och vatten och filtar, jackor. Där stod polisen och samlade ihop dem för att hjälpa dem med de första asylkontakterna. Där fanns socialtjänsten och så vidare. Och jag kunde knappt röra mig när jag stod på perrongen där. Och när jag tittade runt så kände jag, är jag i Damaskus? Är jag i Beirut? Eller är det här Stockholm central? Hela centralen var full på natten med människor och stånd och hjälp. Och så kom terroristdådet i Paris. Och så började vår säkerhetspolis arrestera i panik människor här och där i tron att de var på väg att göra fler terrorister. Och så kom beskedet att kostnaderna blir för stora, vi måste skära i biståndet. 50% ska bort, vi måste täcka kostnader och så vidare. Och jag sprang i riksdagen under dagarna ganska mycket. För att utifrån vårt perspektiv skapa lite jobb. Och jag hörde flera gånger bussen. Det är ingen just nu. Det här är oktober, november. Det är bara några månader sedan. Och så det är ingen som sitter och tänker klart och långsiktigt. Det är panikbeslut. Från vecka till vecka. Vad vi ska göra. Från budskapet. Vi måste vara generösa. Svenska folket, öppna era hjärtan. Till förslag att nu måste vi stänga Öresundsbron. Det vänder så här. Och det var turbulent. Och det är inte det. När vi samlas här den här söndags förmiddagsgudstjänsten så pågår det fortfarande. Det är en turbulent tid vi lever i. Och då när vi samlas så läser vi den här boken tillsammans. Gudstjänst och andakter, vi har redan läst de starka orden ifrån profeterna i gudstjänsten. Den här boken, vänner. De yngsta skrifterna i den här boken är 2000 år gamla. Och de äldsta, många, många tusen år gamla. Och de ska fortfarande ha något relevant att säga med oss idag, i den tid vi lever. Och jag slår upp den här boken, läser det första kapitlet om berättelsen, myten om hur Gud skapade den här världen. Och så slår jag upp det sista kapitlet där det berättas om en ny himmel och en ny jord. Där ska ingen fattigdom, där ska ingen förtryck, där ska ingen lidande längre ske. Och så däremellan hur Gud handlar med den här världen och mänskligheten. Så slår jag upp det där första kapitlet, första Mosebok, skapelsen och berättelsen. Och så kommer jag till slutet, den sista versen i första kapitlet. Och då står det så här. Och Gud såg på det han skapade. Och han sa,
se, det är gott det har skapat. Och visst, jag brukar säga, vi som bor i den här delen av världen, mitt inne nu i vintern och mörkret och kylan, vi lever nästan som hjärtat pulserar. För vi vet att snart så stiger solen högre och högre på himlen. Och så kommer värmen och grönskan och våren. Och så sommaren. Men så kommer en höst igen och allt dör och förbleknar och kylan mörker kommer. Det är som livet pulserar. Men jag brukar tänka större än så. Jag vet att du har tänkt de här tankarna också. Jag har stått en mörk kväll och tittat på stjärnhimlen. Och så säger han, Bosse, ser du den stjärnan där borta? Den kanske slocknade för många, till och med 100 år sedan. Men ljuset är fortfarande på väg. Och så säger man, Bosse, det här är bara vår vinterbana. Där ute finns oändliga vinterbanor som vi inte har upptäckt. Då är min lilla hjärna för liten för att greppa det. Jag kan inte förstå det. Jag hörde någon forskare som sa på radio häromdagen. Ja, nu inom forskningen så tror vi att rymden gör en böj någonstans. Vad är böj? Böjer vart? Det är för stort. Jag fattar inte. Det går inte att greppa. Och så från detta makrokosmos ner till detta mikrokosmos. Det är också har svårt att greppa, men jag hör ju vad de säger. Bosse, hela din kropp, identitet är uppbyggd av DNA-kedjor. Och vecklar man ut de där DNA-kedjorna så blir det kilometerlång. Och ingen har en sån DNA-kedja som du har, Bosse. Du är unik. Och den formar att du kan stå där, prata, tänka, formar ett liv. Från detta makrokosmos ner till detta mikrokosmos. Se, det är gott vi har skapat. Och lilla Bosse kan inte förstå det eller storhet. Men så vänder jag bara bibelblad. Ett enda bibelblad. Efter skapelseberättelsen kommer syndafallet. Jag har fått tillräckligt min intellekt, kunskap och klokhet. Jag kan forma min egen tillvaro. Jag behöver ingen Guds gemenskap. Jag formar mitt liv själv. Jag kan göra min karriär. Jag är kompetent. Det är det syndafallet egentligen är. Klipper med Gud. Jag klarar mig själv. Och så igen. Vänder jag bara ett enda bibelblad. Så kommer berättelsen om Kain och Abel. Som en konsekvens av egoismen att jag klarar mig själv. Så börjar en broder och en annan fajta som vem som är för mer än den andra. Nej, det är mig du älskar. Nej, jag är lite viktigare än du faktiskt. Och så kommer den första broder. En broder slår ihjäl en annan. Och när Gud ser att Abel inte finns där så säger han, Kain, jag ser inte din broder längre. Så kommer de berömda orden som har ekat genom århundraden fram till den sista januari 2016. Ska jag ta vara på min broder? Du kan sätta på Dagens Eko, rapporten var aktuell, du ser långt in till. Bakom rubrikerna ekar fortfarande de orden. Ska jag ta vara på min broder? Eller syster. Vi lever i en tid med krig, självmordsbombare, terrorism, politiskt förtryck, klimatförändringar och så vidare och så vidare. Det är en tid av utmaningar. Och jag har hört så många gånger under den här hösten som jag sa, jag har varit så turbulent. När jag är ute i församlingar, människor säger, Bosse, var är vi på väg? Vad kommer att hända? Ja, vi lever i en utmanande tid.
Men när jag kommer till Uppsala och när vi möts så här, så läser vi evangeliet tillsammans. Eländet, det känner du så väl. Men vi möts i tron att det finns en skapare som har skapat den här världen och varje människa är skapad till lika värde. Och det är då vi läser evangeliet från Johannes 3:16. Ty så älskade du den här världen, att han ger sin egen son för att försona världen. Det gick sönder det som var så fint. Det gick sönder någonstans därför att människan fick en fri vilja. Men så sände han sin egen son för att världen ska försonas med skaparen. Och det är den andra vi möts. Jag brukar säga att korset, som egentligen var ett förfärligt avrättningsinstrument, det var ett tortyrinstrument. Man spikade en levande människa. Det var inte bara Jesus, man spikade andra människor för att ta livet av. Det blir den vackraste symbolen för tro och framtid. För där återförenas hela helhetsperspektivet. En fåre pekar rakt upp i himlen och säger: nu är du försonad med Gud själv. Kom, du är förlåten, du är upprättad. Den som vill ha levande gemenskap med Gud, skaparen själv, livet, du är välkommen i Kristus. Och en fåre ligger tvärs över som en symbol. Har Gud älskat oss så ska vi älska varandra. I rättvisa, i försoning, i respekt för varandra. I fred, omsorg, solidaritet. Den första kristna församlingen säljer allt vad man äger och säger: här ska ingen enda lilla brist i vår gemenskap. Och så är de på det, rätt ner i myllan, fast förankrad i jorden som en symbol. Hela Guds skapelse är innefattad i denna försoning. Och det är den tron, det är det hoppet, det är den tecknet som vi samlas idag och sjunger vår lovsång. Vi ger vårt offer och vi gör vår förbön för dem som ligger i världen. Vi kan göra skillnad. Ni som hör mig ibland i olika sammanhang vet att jag brukar berätta om människor som jag har mött. För att åskådliggöra att det inte bara blir politiska teorier eller berättelser om storpolitiska spel, utan det är människor hela tiden som berör. Och då brukar jag berätta om bland annat, och jag ska inte göra det nu, men att jag står framför er idag med den problematik vi har i världen och med budskap från somliga att vi måste stänga gränserna, vi måste bevara Sverige svenskt. Så brukar jag säga att när jag står framför er idag, så varenda grej jag har på mig, från skorna till jeansen, till kavajen, till min mobiltelefon in i fickan, så är det kopplat till en enskild människa någonstans i världen. Den här har en kvinna sittande i Bangladesh för $1 om dagen, 12 timmar om dagen. Köpt på en av stora klädkedjorna i Sverige. Samma sak, jeansen kommer från Vietnam, samma arbetsproblem. I min mobiltelefon finns det Cortana, Cobalt, finns i Kongo, unga grabbar, livsfarligt arbete i gruvorna för att jag ska ha en mobil och så vidare. Hela mitt liv är sammankopplat med någon människa någonstans. Och nu tänkte jag få berätta för dig, för ni vet, och vi är jätteglada över Paris i november, december, månadsskiftet, att vi fick en internationell överenskommelse om att göra något åt klimatet i vår värld. Det är ödesfråga för vår jord, denna värld som Gud har skapat sig. Kopplat till det så mötte jag henne, och den här människan mötte jag inte fysiskt. Då var det en kvinna, och nästan alla människor jag vet var en kvinna. För det är kvinnorna som rör den här världen i sina händer. Den här kvinnan mötte jag i Dagens Eko. En sommarmorgon, när jag hade semester. Jag låg i min säng och njöt av att kunna ligga och dra mig ett tag. Och så satte jag på radion för att höra Dagens första Dagens Eko. Och jag visste det. Jag visste att det går ingen torka i Somalia. I delar av Kenya, i delar av Etiopien. För diakonin jag var redan där.
för att hjälpa en del av de flyktingarna. Så det var ingen nyhet. Och ändå plötsligt så fann jag mig själv medelålders man liggande i sängen och gråta. För i direktsändning berättar en kvinna som nu var i ett flyktingläger i Kenya inför en Dagens Eko-reporters mikrofon om vad hon hade varit med om de senaste veckorna. Jag bodde strax norr om Mogadishu som är huvudstaden som har det. Det här är ett torrt område. Och det sa inte hon, men jag berättade förut. Det här är ett område där det alltid har varit. Men med klimatförändringen som vi inte märker så mycket av än som bor i den här delen av världen. Klimatförändringarna bidrar nu till att de torra platserna i världen blir bara torrare. Och de översvämmade områdena blir bara mer och mer översvämmade. De fattiga idag januari 2016 betalar priset för de klimatförändringar som jag och Rosa har varit med på stället. Och så berättar hon. Det fanns inget vatten. Vi har alltid haft ett torrt. Men har man borrat tillräckligt djup så hittar man grundvatten i alla fall. Så det har funnits brunnar som vi har gått till. Nu var vattnet slut. Inget vatten. Inget att köpa på marknaden. Och hon insåg och sa, jag är ensamförsörjande med 5 barn. Jag insåg, jag kommer inte att överleva här med mina barn. Jag måste härifrån. Och så börjar hon gå upp genom öknen i Somalia och mot en kenyansk vilja. Och redan då så kunde jag få min inre syn. Jag har inte gått genom det, men jag har åkt bil genom det. Jag vet att det är mil efter mil, sten och sand och sten och sand. Och plötsligt såg jag den här kvinnan gå med sina 5 barn genom den här öknen som jag kunde föreställa. Och så berättar hon i direktsändning i Dagens Eko. Efter 1 vecka insåg jag kommer inte att klara av 5 barn. Med de förnödenheter jag har med mig så kommer det här att ta längre tid. Jag måste lämna ett barn här i öknen för att klara av 4. Och så i direktsändning i Dagens Eko berättar om efter ytterligare 1 vecka insåg jag kommer inte att klara av 4. Jag måste lämna någon till här i öknen. Så berättar hon, nu är jag framme, nu är jag omhändertagen, jag klarar mig 2 barn hela tiden. Då brast det för mig. Jag har själv 5 barn. Det är omöjliga beslut. Det är omöjliga, jag såg mig själv och då var jag stor och stå i öknen och säga, Anna, tyvärr jag måste lämna dig. Jag måste klara Malin, jag måste klara Markus och Maria. Sådana beslut går inte att ta. Eller efter ytterligare veckan på Malin, jag måste lämna dig, jag måste klara Maria och Markus. Jag är ledsen. Och ändå vet jag. Och det här är ingen snyfthistoria som jag berättade det. Så här såg verkligheten ut för 100 000-tals och åter 100 000-tals människor. Då i Somalia. Och jag vet att ni har hört liknande berättelser. Inte för så länge sedan på Dagens Eko i direktsändning. En kvinna som med 3 döttrar var på väg i en båt över Medelhavet och båten där. 3 döttrar som inte kunde simma. De hängde i mammas kläder och hon kämpade för att hålla dem uppe över vattenytan tills en räddning kom. Men alla 3 försvann i ljus. Och vi vet 1000-tals människor åter och återigen som drunknar i Medelhavet. På väg ifrån Syriens hemska krig med bomber som slår och granater och avrättningar. Profettexten som vi läste var precis, även om det är flera 1000 år gammal, precis in mitt i januari 2016. Profeternas budskap det var att
oavsett om du läser Jesaja eller Elia, Esekiel eller vem du läser. Profeternas budskap det var att berätta. Så här ser världen ut just nu. Detta är vad som pågår. Den andra steget i profeternas budskap det var den text vi läste idag. Om ni inte omvänder er och går Guds väg, Guds viljas väg, då kommer det att leda till fördärvet. Men det finns ett hopp. Omvänd er så finns det en väg framåt. Och det är det som Jesus när han kommer fullkomnar det profetiska budskapet. Jag har kommit för kärlekens budskap. Jag har kommit för försoningen. Jag har kommit för att upprätta de som är marginaliserade i vårt samhälle. Det finns en teolog som heter Jim Wallis. Han brukar säga: ta en sax och så läs Nya testamentet. Och så klipper ut varje avsnitt som handlar om omsorg, om kärlek, om rättvisa, rättfärdighet. Och så klipper du det. Och du kommer att finna att det finns ingen demandering kvar. Allt handlar egentligen. När Jesus talar om kärleken och ansvaret för varandra, oavsett om det är barmhärtig samariten eller den rike mannen som samlar i dagarna eller vad det nu är, så är det hela tiden man ska se människan. Och då blir fariserna provocerade. Därför både de politiska och de religiösa ledarna under Jesu tid var ganska korrupta. Och när de hör vad han säger hela tiden och utmanar dem, så blir de irriterade. Och vid ett tillfälle så säger en farisee: jag uttalar om att Guds kärlek, Guds försoning har kommit genom dig. Du talar om ansvaret för varandra. Men säg någonting om domens dag. Du säger aldrig någonting om domens dag. Hur blir det då? Okej, säger Jesus. Jag ska berätta hur det blir. I en liten liknelse. Och den här har ni hört allesammans. Det blir som när en herde skiljer fåren ifrån getterna. En grupp på den vänstra sidan och en grupp på den högra. Och så kommer han att ställa en fråga. Vilken fråga då? Var det en duktig predikant på sig? Nej. Ja, men du förde med någon till tro på sig. Nej. Du såg till att församlingen växte på sig. Nej, inte heller. Han säger: jag var hungrig. Jag var törstig, jag hade inget vatten. Jag var naken, jag var på flykt. Jag har till och med satt i fängelse. Var du där? Det är frågan. En grupp också. Jag skulle ha sett dig, vi såg inte dig. Nej, jag vet, men ni såg heller inte de som var på flykt och de som saknade vatten eller var hungriga. Ni brydde er inte. Gå bort ifrån. Och så samma sak. Till gruppen på högra sidan, jag var hungrig. Jag saknade vatten för dagen. Och jag var på flykt. Jag var naken och husvin. Och till och med satt i fängelse. Var du där? Men vi såg inte heller det. När skulle vi ha sett dig? Nej, jag vet. Men ni såg de som hungrade, ni såg de som törstade, de som var på flykt och satt i fängelse. Och ni brydde er. Allt vad ni har gjort mot en av dessa mina minsta, det har ni gjort mot mig. Kom i min faders välsignade. Börjar med att säga: var finns den grupp människor som både har tro, visionerna och hoppet? Du här. Inför Guds ansikte. Som skapat och leder den här världen. Men Gud, när hans vilja och hans rike byggs, har alltid använt sig av människor. Från lärjungarna till
till de gammaltestamentliga personerna än till idag 2016. Så säger Gud, Hosea, jag behöver dig. Eller Tore, eller Lisa, eller Stina, jag behöver dig. För att min vilja ska kunna genomsyna. För att ljuset ska lysa. För att saltet ska friska upp det som är sjukt. Människor som ställer sig till tjänst. Jag brukar säga att när Berlinmuren föll, kommer ni ihåg det? Ni som är äldre så kanske inte minns det. Merparten här minns när Berlinmuren föll. Det var ingen av oss som kunde förutse. Jag brukar fråga politiska experter, kommer ni ihåg att i någon vecka eller ett par veckor innan Berlinmuren föll, i era analyser sa att ja, men nu tror jag att Berlinmuren kommer att falla. Ingen. Men det hände. Därför att människor hade fått nog. Och när jag såg tv-bilderna fysiskt, människor tog sten för sten ur muren och plockade ner den, så tänkte jag, nu har vi lärt oss någonting. Nu har vi äntligen lärt oss. Det går inte att bygga in och stänga in människor bakom muren. Förr eller senare faller det. Och så fel jag hade. Just nu, byggs det murar. En byggs mellan USA och Latinamerika, på gränsen mot Mexiko. En fysisk mur. Kom inte hit. Mellan Indien och Bangladesh byggs det just nu en fysisk mur. Bangladesh, säger FNs klimatpanel, kommer att stå under vatten inom 30 år, om inte jag. Där bor 160 miljoner människor. Vad ska de ta vägen? Indien bygger just nu en mur och säger, kom inte hit. Mellan Israel och Palestina har Israel byggt en mur och säger, kom inte hit. Och de senaste månaderna har vi sett hur Ungern och andra rullar ut sin taggtråd, stängsel och resemurar. Kom inte hit. Så är det för dårskap. Vem tror att vi ska kunna bygga in oss bakom murar? Och det ska vara framtiden i vår värld. Den här boken talar om helhet. Riv murarna, står det innan. Bygg relationer i respekt för varandra. Dela de resurser som Gud har givit. Fred och försoning byggs på tillit och kärlek. Och så blir det till. Någon annan väg finns det. Och därför när vi samlas till gudstjänst så här en dag som denna, så vet jag, jag är gammal nog och har varit med i många sammanhang och sett att förändringar i världen. Jag var med när Markus föll i Filippinerna, när människor kom samman med tro, hopp och visioner. Nu har vi fått nog. Som sagt, jag såg en inbjuden fall av Gud. Jag har sett apartheidsystemet i Sydafrika falla och Nelson Mandela stiga ut och säga, nu är det tid att bygga någonting nytt. Ingen aggression, ingen blodbad vänner. Vi bygger det på förtroende för varandra. Jag såg det i Chile när Pinochet föll. Jag såg det i Guatemala, El Salvador. Jag har sett förändringar är möjliga när människor kommer samman och säger, här är det. Vi bärs av tro, hopp och vision. Så oavsett de murar som byggs i världen, eller klimatförändringar, eller fattigdom, så vet jag och tror och litar på att det finns en Gud som bär den här världens namn. Ty så älskar Gud världen att han ger sin egen son för det. Men han behöver det med mig. Och vi kan göra skillnad. Och därför kan en gudstjänst i Uppsala en förmiddag som den här blir en väckelsegudstjänst. Herre, här är jag, använd dig av mig. Jag har mina brister hos er, men jag har en del gåvor också. Använd dig av mig. Jag vill vara med och bygga en ny värld, en ny himmel och en ny jord. Hur den kommer till, det vet inte. Det är så många som spekulerar i det. Jag bryr mig inte. Men vad jag vet, det är
att just nu pågår bygget av upprätta världens livsordning. Och du och jag är kallade för den tjänsten.